År 1830 har Sverige nyligen förlorat Finland i kriget mot Ryssland och ingått union med Norge. Ett krigstrött land där många lever på eller under svältgränsen. Ett av de allra fattigaste i Europa. En fjärdedel av svenskarna ska tvingas utvandra till Nordamerika. Järnbruken, ett primitivt jordbruk, och skogen är vad svenskarna har att leva av. Men på drygt 100 år ska fattig-Sverige förvandlas och bli ett av världens absolut rikaste länder. En så snabb och dramatisk välståndsökning hade aldrig tidigare skett i historien. Hur det blev möjligt ska vi berätta med hjälp av ekonomijournalisten och författaren Ronald Fagerfjell. Det var inga lyxbostäder de hade direkt. Sverige var ju ett u-land i den här tiden när vi hade allt fler backstugsittare och torpare på grund av att det var folkökning i landet. Det var ingen plats för människorna. Och då bodde man så här? Då bodde man så här. Man fick tränga ihop sig i sådana här små stugor och leva som dagsverkare, torpare. Det är lågt i tak, verkligen. Ja, det är verkligen lågt i tak. Och sen tänker man ju på den enorma stank som det fanns här inne. Här inne luktade någon slags sur blandning av fattigdom. Alltså den består av inpyrd kroppslukt, barnkiss som man får torka, av hönsbildning, män med dålig andedräkt som dricker sprit hela tiden. Det var ju ett tufft liv man levde i den här miljön. Man hade dålig mat och dålig hygien. Människorna var kortare, sjukligare. De dog mycket tidigare. Bättre grödor och odlingsmetoder hade visserligen fått befolkningen att växa. Men det ledde också till att fler nu fick tränga ihop sig i de eländiga torparstugorna på landsbygden. Livet var mycket fattigt och torftigt. Det fanns inte särskilt mycket på det här bordet, kan man nog säga. Det fanns, möjligen så fanns potatisen när den hade spritt sig hit. Det fanns rovor, viss spannmål, alltså man åt gröt ibland. I den mån man fick proteiner så var det väl salt, sill och torkat kokött man åt. All mat var lagrad, så att den kändes nog väldigt lite skämd eller sur eller med våra smaklökar. Ingen mjölk praktiskt taget, för den användes till ost eller till smör, och de produkterna sålde man. Men en lyx unnade man sig. Man hade alkohol praktiskt taget i alla mål, och många var väl alkoholister. De tänkte väl kanske inte på det sättet, men man behövde sprit ett par gånger om dagen för att inte bli sjuka helt enkelt. Och i väldigt många hus i Sverige så stod det en hembrännare och puttrade. Så det var ganska billigt att komma över sprit. Det var ju potatis eller spannmål som användes till detta. En stor del av skörden som gick till den drycken. Vet du varför bladlusen är så liten? Nej. Ja, så. Oh, den har stannat i växten. Man satt här och kurade på kvällarna och pratade. Det fanns ju ingen tv och radio på den tiden, utan man fick ju sitta och underhålla varandra. Och man kan ju tänka sig att det var dessa evinnerliga sånger och historier som gick om och om igen. Man pratade om det som fanns i skogen, olika väsen som fanns där, farliga saker. Folk var vidskepliga. Och de hade också en väldig respekt för kyrkan, så man pratade naturligtvis om kyrkan och kyrkans makt, och på söndag så gick man då till kyrkan. Herren är min herde god, mig skall intet fattas. Han mig för till källans flod. Det var prästen och klockaren som talade om hur man skulle bete sig
för att komma till en bättre plats efter att man har levat i den här jämmerdalen. Om jag bor i mörkrets dal, jag dock icke räddes. Gud, min tröst i alla kvar. Söndagens kyrkobesök var obligatoriskt, liksom prästens förhör en gång om året, då det gällde att visa att man kunde Guds ord. Vi har samlats här idag hos Stig och Anna för att hålla husförhör. Det är lite som vi tänker oss fundamentalisterna och talibanerna idag. Det var gamla män som kunde lagen och kunde tala om vad som stod i de här böckerna. Det var ju väldigt mycket läsning det handlade om i lutherska reformationen. Och människan blev lite mindre och Gud blev lite större. Det fanns inget sätt som man kunde skaffa sig fördelar genom att köpa avlatsbrev eller be om förlåtelse. Utan Gud hade utdelat, Gud hade makten, Gud hade utdelat nåden. Och det där drivs ju ännu längre av vissa sekter i den här protestantismen. Hur är det nu? Hur lyder det första budet? Jo, alltså, det är väl... Du ska inga andra gudar hava jämte mig. Paradoxalt nog så sökte ju då människorna tecken på att de hade den här nåden som redan var utdelad. Så livet blev en strävan för att visa för sig själv, bekräfta att man var utvald och kanske visa för omgivningen också att man var en person som allt gick väl, som Gud hade utvalt. Så att länder som Holland, Schweiz och Skottland, där det fanns såna här sekter, de blev väldigt framgångsrika i att utveckla den nya kapitalismen. Redan på 1600-talet sökte sig yrkesskickliga vallonska smeder till det protestantiska Sverige för att komma undan de katolska förföljelserna på kontinenten. Men även andra invandrare med samma tro, den lutherska, tog sig till Sverige. Ja, vi vill ju kanske gärna framställa det som att vi tog hit olika människor till Sverige, men vallonerna kom ju till Sverige för att vi var ett u-land där man kunde exploatera spännande saker, och de hade ju kommit längre. De tillhör ju också de här reformerta grupperna. Skottarna var en annan grupp av flitiga och gudfruktiga invandrare som såg möjligheter i Sverige. Skottarna blev ju de första kapitalisterna. Det var de som utvecklade bankväsendet till en början. Och det är ju ingen tillfällighet att farbror Joakim i Kalle Anka, han är ju skotte. Det var ju de här kapitalisterna. De syntes ju i den amerikanska verkligheten. Och de syntes faktiskt också ganska mycket i Sverige, för att det var ju skottarna som drev Ostindiska kompaniet. De använde u-landet Sverige för att attackera Londons handel med Kina. Där hade ju London monopol. Men skottarna kom runt detta genom att köra sin verksamhet via Göteborg. Men kyrkans enorma makt och inflytande började ifrågasättas. Den amerikanske vetenskapsmannen och upplysningsfilosofen Benjamin Franklin hade uppfunnit åskledaren vid ett livsfarligt experiment med en drake som han skickade upp bland åskmolnen. Plötsligt var det inte lika självklart att det var Gud som avgjorde när åskan skulle slå ner. Och var det verkligen Guds mening att klockare som skickades upp i kyrktornen för att varna vid åskväder skulle behöva stryka med på kuppen? När färre kyrkor brann ner och färre klockare dog
så var det ju väldigt tursamt för kyrkans folk, men det var kanske inte så bra för kyrkans auktoritet. Det var ju inte Guds hand och ödet som bestämde när klockaren skulle dö, utan det var ju människornas uppfinningar. Biskopen i Linköping var en av de kyrkans män som utmanades av den nya tiden. Och inte minst av sin egen son, André Oscar, som inte alls ville följa i sin fars fotspår. Han ville gå till sjöss och upptäcka världen. Förmodligen betraktades han nog av sin familj som något olydig, eftersom han ju inte gick i fäderns spår. De var ju i flera generationer så var de ju präster. Och det var inte någonting som föll honom på läppen, utan han går sin egen väg. Jag anar att avsteget ifrån den religiösa invanda traditionen måste väl ha utlöst någon form av reaktion ifrån fadern. André Oscar Wallenberg tog sig fram som matros och hamnsjåare i väntan på att bli sjöbefäl och skaffar sig intryck från den stora världen. Du vet att livet på ett segelfartyg i handelsflottan, det hade nog långa perioder av tid när de hade möjlighet att läsa. Efter flera års väntan, hans adliga kurskamrater på sjöbefälsutbildningen hade förtur, fick André Oscar till slut befäl på Sveriges första propellerdrivna ångbåt som trafikerar den nya Göta kanal, Sveriges hittills största och stoltaste industriprojekt. Göta kanal var en enorm transportsatsning som nu gjorde det möjligt att ta sig med båt från Östersjön till västkusten tvärs genom landet. Det är mycket jobb som ligger nedgrävt här. Ja, det är det verkligen. Och nu nämner vi oss ju Forsvikssluss, där man började det här äventyret en gång i tiden med första spadtaget. Man kan verkligen prata om spadtag i det här projektet eftersom det var 10 regementen med rekryter som grävde för hand ett stort dike tvärs över Sverige. Ett gigantiskt projekt för ett litet u-land. 60 000 soldater slet 12 timmar om dagen under 22 år med kanalen. Här har kungen Karl den 14 Johan kommit med sitt följe för att inspektera bygget. Men utöver ren handkraft krävdes också avancerad teknik för att bygga slussportar och broar. Teknik som fick lånas in av brittiska experter. Britterna hjälpte också till att få igång Sveriges första riktiga verkstadsindustri i Motala. Det här är en historisk plats. Det var här som den svenska industrialismen började, så där för 190 år sedan. Här i Motala, mitt i Sverige, mitt i det stora Göta kanalprojektet. Svenskarna skulle bygga egna detaljer av stål för slussportar och annat. Och sen 100 år senare så byggde de den här pampiga lokalen i Motala verkstad för att tillverka lok och fartygsdetaljer och andra saker. Och någonstans fram på 70-talet så försvann den här fabriken. Men
Men Göta kanal var också ett militärt projekt. En gigantisk fästning byggdes i anslutning till kanalen som skulle fungera som Sveriges reservhuvudstad vid en invasion. Här skulle kung, regering och guldreserven förskansa sig vid krig. Det här är Sveriges Keopspyramid, varken mer eller mindre. Lång som 6-7 fotbollsplaner, 7 kilometer i omkrets. Ett gigantiskt byggnadsverk som tog större delen av 1800-talet att färdigställa. Mannen bakom det här projektet var Jean-Baptiste Bernadotte, tidigare marskalk åt Napoleon och svensk tronarvinge plötsligt, hux flux. Han fick ju namnet Karl den 14 Johan i våra historieböcker, och med sig från Frankrike hade han idéer om centralfästningar och kanaler. Och han satte igång ett jätteprojekt, för det här är ju en del av Göta kanalbygget med kanalerna från två håll, och i mitten av detta så finns Karlsborgs fästning. Problemet med den här regenten var att han hade otur med tajming i sina stora livsprojekt. När fästningen till slut stod helt klar år 1919 var den ett museiföremål. Ja, då var tiden för den här sortens befästningar slut, för man utvecklade nämligen artilleri som på några dagar kunde göra en sån här stolt fästning till en grushög. Och med Göta kanalprojektet var det inte så mycket bättre, för när det invigdes ganska så i tid, då invigdes samtidigt den första järnvägen i världen som gick mellan Liverpool och Manchester i England. Så att en ny era hade randats. Göta kanal var ett värdelöst ekonomiskt och försvarspolitiskt projekt. Fanns det någonting bra med de här sakerna? Fanns det någonting, någon nytta med det? Ja, man kan ju säga att Göta kanalprojektet var en teknisk utmaning. Vi hade, de svenska militärerna fick göra någonting nyttigt för en gångs skull, och de fick lära sig massor av teknik. De bästa engelska ingenjörerna kom hit och man fick lära sig saker som man fick nytta av. Den militära utbildningen gick mot teknik som vi skulle få nytta av senare. Medan ulandet Sverige fick importera tekniskt kunnande från omvärlden, framförallt från England, så exporterade vi stål. Det svenska stålet efterfrågades stort i den industrialiserade delen av världen. När man ser såna här miljöer så inser man ju att det fanns öar av välstånd även i fattig Sverige. Väldigt många till och med. Alltså det är ju hundratals bruk som lever på stålet, och det är ganska små enheter. Patronerna är rika och det finns en hel del specialarbetare som har det ganska bra på den här platsen. I de många järnbruken i Mellansverige smiddes järn till stål enligt metoder som vallonerna hade infört redan på 1600-talet. Primitivt och ineffektivt, men ändå lönsamt. Tack vare den höga kvaliteten på de svenska råvarorna, malmen och det träkol som utvanns ur skogen och som användes för att smälta järnet. Från början hade man ju helt enkelt bara en fruktansvärd tur. Svenskt stål var världens bästa stål, och det var ingenting som svenskarna hade fixat, utan det var väl högre makter som hade sett till att det fanns mindre svavel och mindre fosfor i de svenska råvarorna, nämligen i allt det här träkolet som man framställde och all den här malmen man tog ur Bergslagens berggrund. Kombinerar man de här två till stål så blev det världens bästa stål. Stål som man typiskt använde till vapen, alltså svärd och knivar, saxar, klockfjädrar, harpuner. Allting som, där man var beredd att betala extra för att det skulle vara extra vasst eller extra hållbart. Men de svenska bruken levde farligt.
Engelsmännen, den största kunden av svenskt stål, hade kommit på en effektivare metod som totalt höll på att konkurrera ut de svenska tillverkarna. Engelsmännen drev ner tiderna och drev ner kostnaderna. Så att man beslöt sig för att skicka en studiedelegation till England för att undersöka de här metoderna som engelsmännen använde. Och den här studiegruppen som leddes av en ung man som heter Ekman kom hem med idén om att ha valsar som valsade stålet och en annan typ av uppvärmning. Man kan väl säga att den här lilla studiedelegationen räddade svensk stålindustri vidare ett bra tag fram till slutet av 1800-talet där det kom nya chocker. Så att det var en väldigt viktig sak som hände här med valsarna och Lancashire-smidet. Bortsett från små förändringar stod tiden stilla i bruksorterna. Från herrgården styrde brukspatronen som en sträng och krävande fadersgestalt över sitt folk. Och så hade det sett ut i generationer. Men nya tider stundade. Allt fler och högre röster höjdes för ett modernare och mer jämlikt samhälle. Julirevolutionen 1830 i Paris sände chockvågor in i det svenska kungahuset och det adliga riddarhuset. I Stockholm grundade samma år liberalen Lars Johan Hierta Aftonbladet som retade gallfeber på makten. Aftonbladet blev ju verkligen en nagel i ögat för makthavarna och för kungen, och den drogs ju in ett antal gånger. Den blev också hänvisten för en rad nya författare. Det var ingen stor tidning, den gick bara ut i 3000 i upplaga, men den nådde ju väldigt många av beslutsfattarna och opinionsbildarna i Sverige. Och till de här så sällade ju sig senare Fredrika Bremer som blev en ledande, den första feministen i Sverige. Kraven på demokrati och ökad jämlikhet gick inte att stoppa. I den svenska riksdagen så genomfördes omkring 1850 något som man kan kalla för en intellektuell revolution. Det var lite som en ketchupflaska. Man hade skakat den här flaskan i 100 år. Nu plötsligt kom allt på en gång. Det var en omvälvning av svenska samhället. Vi gick från att vara ett reaktionärt system till ett progressivt och modernt system på väldigt kort tid. Det började med att man slapp vara med i Svenska kyrkan om man inte ville. Förut var det straffbart att avvika från den lutherska rena tron. Man införde rättigheter för kvinnor. Man införde rättigheter, vissa rättigheter i alla fall, för barn. Man tog bort hantverkarnas monopol, skråväsendet alltså, i flera steg. Man införde frihandel. Man satsade på infrastruktur. Man bytte den gamla ståndsriksdagen mot en ny demokratisk, eller i alla fall lite grann demokratisk, tvåkammarriksdag. Det var en genomgripande förändring. En obligatorisk folkskola var den första i raden av reformer. I början skötte kyrkan tillsynen och undervisningen sköttes av kringresande lärare i hemmen. Men efterhand inrättades skolor med schemalagd undervisning. Herman? Israel. Israel. Och det är alldeles korrekt. Man kan nog säga att Sverige hade världens bästa läskunnighet någon gång efter mitten av 1800-talet. Och man tillskriver lätt politikerna det här, men det tror jag är alldeles för lättsinnigt. Folkskolestadgan hade mer att göra med kyrkans behov. På den här tiden så hade man en pocketbok, Sveriges första pocketbok. Den är skriven av Martin Luther och översatt till svenska. Här står allting en kristen behöver kunna för att leva ett bra liv. Men då måste man ju kunna läsa den för att veta vad som står. Småskolans och folkskolans uppgift vid den här tiden är att lära eleverna det som står i den här boken. Man ska kunna läsa i den, man ska till och med kunna rabbla allting som står i den utantill för att vara en bra elev.
om det var kyrkan och de religiösa dogmerna som gav grunden, alltså själva läskunnigheten i Sverige, så var det faktiskt militären som drog igång oss när det gällde teknisk högre utbildning. De hade ju byggt Göta kanal och byggt ut sin högre utbildning, och vi fick vår första så kallade civilingenjör 1851 på Mariebergs artilleriläroverk. Och sen byggde vi i rätt hög takt ut vår tekniska utbildning i Sverige. Till skillnad från till exempel England som höll fast vid sin gamla prästinriktade högre utbildning. Tyskland däremot gjorde det som Sverige, och man kan väl misstänka att Sverige tog en del av impulserna från Tyskland vid den här tiden. Det här ledde till att vi redan 1870 examinerade ut 1000 civilingenjörer, 1000 högskoleingenjörer eller pappersingenjörer som de gamla mekanikerna lite föraktfullt brukade säga. Det var ju en fantastisk utvecklingskraft i detta. Den industriella revolutionen hade trevande inletts i Sverige. Och precis som i England, fast där 100 år tidigare, så började i textilindustrin. Idag är det mycket som vi tar för helt självklart, men att gå klädd i en sån här enkel manchesterkavaj, det var någonting som vanligt folk inte ens kunde drömma om i mitten av 1800-talet, eller hur? Du har ju en kavaj med kungligt tyg. Corduroy, som engelsmännen kallar det fortfarande. Det var ju plagg som inga vanliga människor kunde ha före industrialismen. Men sen så kom den här typen av maskin, Spinning Jenny, som förbilligade bomullstråden med 90%. Och lägger man till detta en mekanisk vävstol som kom på 1700-talet i slutet, så kunde man tillverka billiga bomullstyger och till och med såna här manchestertyger som fransmännen kallade dem. Man kan säga att det var britter som hjälpte knallarna i Västergötland att komma igång med sin industri. Och de hjälpte de judiska textilaffärsmännen i Norrköping att komma igång på sitt håll. Så vi fick två textilmetropoler, och det var väldigt viktigt för fortsättningen av den svenska industrialismen. Vi lärde oss att tillverka maskiner och sköta maskiner. Den liberala revolutionen som genomförts i Sverige gav nu, i alla fall i teorin, vem som helst rätt att starta företag. Vi hade ju haft verksamheter redan på 1700-talet. Alltså vi hade haft fabriker och såna här saker, väldigt små verksamheter. Och vi hade haft verkstäder redan i början av 1800-talet. Men det som hände omkring 1850, det var ju att vi fick nya regler. Vi fick näringsfrihet så att folk kunde öppna fabriker utan att ha tillstånd från sitt skrå eller från någon myndighet. Och vi fick en ny aktiebolagslag som gjorde att man kunde bilda verksamheter med begränsad personligt ansvar. Alltså att man behövde inte riskera fängelse för att man kom på obestånd, till exempel. Och det här gjorde ju att allting började komma igång. Men fortfarande arbetade de allra flesta i jordbruket. Ett hårt och slitsamt arbete. Sverige var ju inte alls utvecklat som man kanske föreställer sig. Det mesta av effekten i ekonomin kom faktiskt från hästar och oxar. Sen var det en fjärdedel av effekten i ekonomin som kom från såna här monster. Vattenhjul och väderkvarnar, stora träkonstruktioner som bidrog var och en av dem lika mycket som 100 mans muskelkraft. Men det är ju ändå ganska små effekter. Ungefär som en utombordare idag. Och sen hade vi naturligtvis ångmaskiner i ekonomin, men vi hade så få ångmaskiner så det var bara en hundradel av hela effektbalansen i ekonomin. Så vi var ett u-land helt klart. Den här sortens maskiner kan bara byggas på plats. De kan inte säljas och transporteras. Det går ju inte ens idag att flytta såna här åbäken.
Men även jordbruket ska förändras. Metoder och redskap förbättras steg för steg. En sån trivial sak som en sån här yxa, vedyxa. På 1700-talet så hade inte alla människor råd med att ha en yxa. Det är först nu som man börjar ha det. Alla de här jordbruksredskapen och ja, spett, hacker, krattor, spadar. Triviala saker tycker vi, men de kom vid den här tiden. Och riktigt explosivt blev det ju när man började göra plogar av järn istället för att ha en åder av trä. Eller en härv med piggar av järn. Då kan man börja uträtta saker på åkrarna. Med alla de här nya verktygen så kan vi ju på ett helt annat sätt skaffa oss möjligheter. Men det intressanta är att då växer befolkningen ännu snabbare. Så vi får för många människor helt enkelt på landsbygden. Vi har väl uppåt en miljon för många människor på landsbygden nu 1850. Den svenska skogen som i århundraden används som bränsle och byggmaterial och för att ge träkol till järnindustrin började nu i mitten av 1800-talet få ett nytt användningsområde. Att göra bräder av. Det här är mynningen till en av Norrlandsälvarna, Ljungan i Sundsvall. Det här var en älv som man rensade upp. Man tog bort klippblock och forsar för att kunna komma åt den norrländska skogsråvaran inåt landet och kunna flotta timmer på den här älven. Och det jobbet som tog 10 år och 300 man att utföra råkade vara klart när världshandeln på timmer släpptes lös på 1850-talet. Och det blev Sveriges Klondike här. Hundratals företagare flyttade hit och tusentals arbetare. Det blev ett sjudande centrum av företagsamhet. Ganska små företag som jobbade med att tillverka trävaror. Att utvinna de här rikedomarna. Och så småningom så växte de här industrierna till att bli större företag. Men man kan nog säga att det var en boom som var under en ganska begränsad tid. Det gröna guldet, Norrlands milsvida skogsarealer, lockade affärsmän och industrialister från hela Sverige. Till dem hörde André Oscar Wallenberg. Ja, det var hit till Sundsvall som han kom. André Oscar Wallenberg efter sina långa sjöresor, efter sin bildningsresa och efter sin tid i flottan. Och det var en liten stad som stod inför en boom, en Norrlandsstad med träkåkar som invaderades av nya entreprenörer, företagare, män som den här André Oscar. Inte adelsmän utan mera män från borgarklassen från olika håll som startade företag. Den här staden skulle brinna upp och fick byggas upp igen från grunden. Och som man ser så är det en stad av sten som kunde byggas upp med rikedomarna från Norrlands skogar. Det är nu André Oscar Wallenberg lägger grunden till vad som ska bli Sveriges mäktigaste industridynasti. Som på 1980- och 90-talet leddes av Peter Wallenberg, sonson till grundaren. Det är ju så det börjar, för att det är under hans resor med handelsfartyg som han får intresse för det här med bank. Och han grundar då, när han kommer hem så grundar han en bank i Sundsvall. Jag tror att året var 1855. Sen blir han medlem av den dåvarande riksdagen i Stockholm som representant då för Sundsvall. Och då flyttar han till Stockholm. Året därpå grundar han då Stockholms Ersta Bank
i Stockholm. Ja, bra. Det nya med den här banken, det var bland annat att den använde telegrafen. Den kunde flytta pengar virtuellt. Inga sedelhögar i läderväskor på beridna kurirer längre, utan pengarna kom blixtsnabbt mellan olika städer, vilket ju naturligtvis underlättade affärer för de här olika människorna. Och det var en bank som vågade ta risker, som vågade satsa på projekt med de sparpengar man fick in och som vågade låna från andra banker och satsa i olika spännande utvecklingar. Att transportera människor och varor i mitten av 1800-talet var en mödosam och tidsödande process. Vägar fanns knappt. Båtar framdrivna av stånkande ångmaskiner hade däremot blivit allt vanligare. Ångbåtar syntes ofta på sjöar, kanaler och utmed kusterna. Och tack vare Göta kanal kunde man nu bekvämt resa hela vägen mellan Stockholm och Göteborg. Men Sverige låg långt efter när det gällde det nya revolutionerande transportsättet. Så här bra kunde man resa från 1860-talet. Varmt och bekvämt, och tåget tuffade fram genom landskapet i 60 km i timmen. Egentligen var det inte en dag för tidigt, för vi låg långt efter de andra länderna i världen. Många av dem i alla fall 20-30 år sent när det svenska beslutet kom. Men ibland så är det bra att komma sent, för man kan dra nytta av de andras erfarenheter. För det var ju inte så här bra från början, utan man åkte någon slags boskapsvagnar under järnvägens barndom. I Sverige däremot så fick vi riktiga grejer från början. Modernt järnvägsmaterial, nästan alltihop från England. Lok och vagnar och utprovade rälsar och allting, med massor av engelska ingenjörer som jobbade med det här projektet. Det var ju så i hela världen. Det var engelsmännen som var teknikerna vid den här tiden. Men det blev en grundarperiod i svenskt näringsliv när det här kom igång. Ena svenska företaget efter det andra började tillverka vagnar och lok, och Sandviken tillverkade hjulringar. Domnarvet startades för att valsa räls och så vidare. Det fanns en annan poäng med det svenska järnvägsäventyret, och det var att man kunde dra ett nät som planerades centralt, som planerades av politikerna. Man drog ett stamlinjenät genom Sverige, och man drog det väldigt medvetet in i landet så att hela landets näringsliv skulle leva. Vi fick stationssamhällen med jämna mellanrum, för att tågen behövde ju fylla på med bränsle och vatten. Så att platser som Katrineholm, Hallsberg, Ånge och andra stationssamhällen startades längs järnvägen och drog till sig industrier. Vi fick en ny struktur i inlandet, samtidigt som sådana städer som hade varit stora förut, till exempel Kalmar och Karlskrona, hamnade i bakvatten när det här nya äventyret började. Svenskarna hade blivit ett resande folk. När jordbruket inte längre kunde försörja alla på landsbygden strömmade människor till städerna för att få jobb. Få
folk hade ingenstans att ta vägen. Det fanns inte jobb längre. Förr var man väldigt rädd om sitt tjänstefolk i jordbruket. Hade till och med lagstiftning för att behålla dem. Men nu så ville man bli av med dem. Så att folk flyttade in i stora drösar i de nya städerna. Ungefär som de gör i juländerna idag. Och många utvandrade ju till Nordamerika. Från mitten av 1800-talet började svenskarna utvandra i en enorm omfattning till Amerika. 1,2 miljoner människor skulle lämna sitt hemland för att få en drägligare tillvaro. En fjärdedel av befolkningen. Av de många pigor och drängar som tog sig till städerna fick de flesta det trots allt bättre. Men för många innebar det nya livet nya prövningar. Med omänskligt slit i bullriga och smutsiga fabriker. Där även barnen fick jobba för att bidra till familjens försörjning. En växande arbetarklass börjar nu kräva bättre villkor. Och det startar i Sundsvall. Vinskärsudde i Sundsvalls hamn, det är en historisk plats för den svenska arbetarrörelsen. Här inträffade den första storstrejken i Sverige 1879 på våren. Det var en strejk som spridde sig mellan sågverken i det här området och allt fler arbetare anslöt sig under en dramatisk vecka. Orsaken till att man strejkade det var att sågverksägarna hade sänkt lönerna. Och orsaken till att de sänkte lönerna det var att Sverige nu hade kommit i kris. 1870-talet hade varit en riktig boomperiod i världsekonomin. Det var framförallt Tyskland, det nya kejsardömet, som hade Gründerzeit. Där man startade verksamheter i varenda del av Tyskland. Och välståndet sprids över Europa. Sveriges bruk och Sveriges nya stålverk som Sandvik och andra hade bra tider. Men så kom krisen i mitten av decenniet och Sverige fick det med viss fördröjning. Bruksföretagen dog till höger och vänster. Stockholms enskilda bank gick nästan i konkurs och sågverken här uppe började få problem, ordentliga problem. Så det var därför som man fick en kris och det var därför som det blev en strejk. Strejken, den löste sig med en kompromiss så småningom, men det var en viktig symbol. Arbetarna hade genom att uppträda solidariskt och gemensamt krävt högre löner och visat att de kunde sätta någon slags kraft mot arbetsgivarna. I Tyskland, liksom Danmark, var en organiserad arbetarrörelse nu på stark frammarsch. Och den är på väg till Sverige.